Välklädda muskulösa herrar har vi i Simrishamn. Lukas Olsson, kvitteringshjälte idag. Ta sig igenom matchen mot Hässleholm för en del. 1-1 slutar den. Matchen, första halvlek. Första halvleken ganska tuff. Vi löser inte riktigt så som de spelar, så som de ställer upp i vår offensiv. De hade er i säcken rätt rejält. Ja, det var lite tufft där i början. Vi hade nog något läge där vi kunde fått ett mål, men det blev inte så. Så det är andra halvlek. Vi löser det ändå, tycker jag. Går in i halvlek och ändrar vad vi vill ändra, så liksom, så att det ska funka. Tycker vi gör det ganska bra, och sen sista 20 så nöter vi ner dem här. nöter ner dem. Det var väldigt nära att de gjorde 2-0 på er där med en kvart 20 minuter kvar. Tänker du? Men hade problem att ni vill ju spegla er igenom situationen. Hade problem att komma förbi dem sen? Ja. Det är i och för sig Fredrik som är Mercedes Hanssons ansvar där. Jag får skylla på här. Ja. Nej, men absolut, de är bra. De sätter sitt pressspel. Jag tror de har vunnit mycket matcher på det. Jag har inte sett så mycket de spelar, men de är duktiga på pressspelet. De är duktiga man-man helt enkelt. Men ni gav er själva chansen, så att säga. Det var ju bara 0-1 i röven då när ni gick in på upploppet där de här sista 5-10 minuterna. Och på något sätt så är det där ni är som bäst. Ja, vi är starka hemma, framförallt att det är hemmaplan, men vi är även vår ork liksom, jag tror. Jag vet inte om vi springer mest i Sverige, men jag tror vi är topp 3 i laget som springer mest här i alla fall. Ja, ni mäter väl allt sånt där, så du borde ju veta. Vi får fråga Viktor sen, Klang. Okej, okay. Ja. Du, och sen har vi lärt oss då att är det fotboll på kors och var, då måste man stanna kvar till stopptidsminuterna, för det här allting händer. Så är det. Fördel och knack där. Ja, precis. Hur många sådana här bollar har du knoppat in de här säsongerna nu? Det känns som att det ofta är den som står där och jublar i 94. Ja, nej, nu är det detta året, det är det första i alla fall i slutminuterna. Mm. Men det har blivit några stycken ändå nu. Ja. Du är som svensk mästare också. Vissa i ditt lag har kallat det landslaget där nu i Italien. Du är inte en av dem. Nej, det är all lycka till dem. Ja. Jag fokuserar här på fotbollen på gräs. Okej. Okay. Vad var det du gjorde förra helgen eller 2 veckor sedan? Var det någon polistävling? Det polis var polis-SM, ja. Ja, och då knäckte revbenen på... också. Det blev det? Ja, det blev det. Vad är det för tävling? Ja, poliser från hela Sverige tävlar mot varandra. Så jag spelar med Ystad. Okej. Okay. Vad ska du bli för polis? Är det en trafikpolis eller är det en sån som... Det får vi se. En pappersvändare eller är det en nybäck? Nej, det kommer vara ute. Det kommer vara ute. Ja, jag tar dig som en ny Gunvald Varsson. Så blir det. Lerik, hör du! Lycka till framöver! Tack!